Studio Kalmar FF presenteras av Unisport. Ålems Sparbank. Allsvenskan rullar på, precis som Studio Kalmar FF. Välkomna för övrigt och välkommen Henrik Rydström. Tack, tack. Är det en pug idag? Vilket det innebär? Bara... Små lätta mål. <laughs> ja, bara... Precis. Ja, värdemässigt är det ju så. Ja, det Och även, tycker jag, utifrån humör och stämning i, i, i gruppen och, och gänget. Så... Ja. ja jag träffade Anna Nasse precis utan, eller för en stund sedan mm. Han var nöjd och han gick på små lätta mån han också. Mm. som han sa, Tre poäng är alltid tre poäng. Och nu har vi vunnit dessutom några matcher i där, så att Det blir lite extra bra. Och jag, jag tycker ju att, vilket du kanske skulle komma till men jag tycker att det i många stycken är en, en bra, bra trepoäng också. Mm. Nu, som, som alltid så kan man ju vrida och vända på det och man kan hitta saker att kritisera och, och bara få vara tydlig utåt. så Det gör vi själva <laughs> väldigt mycket. <laughs> ja. det är, som vanligt har vi haft en genomgång och nu sitter backarna och, och målvakterna med 10-12 klipp själva från situationer där... Liksom, sorterade vi rätt? Vad kan vi förändra? Och, så vi, vi har ju hela tiden den processen och det var ju grejer i matchen som såklart inte var så som vi vill och det var en känsla i, i bland spelarna direkt efter nästan som att man var lite förbannad. Och, det tycker jag ju... På en, å, å ena sidan tycker jag att det är bra. För ja. det, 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 vi har inte haft en, det här diffuse, vi har inte haft en vinnarkultur, här på många, många många, många år. Ja. Um, sen vad är det? Um, det är jäkligt lätt att säga att oh, vi ska vinna. Mm. Det är inte vinnarkultur för mig. men mm. uh, Vinnarkultur är vad du gör varje dag. och hur du driver dig. Och Nu har vi fått in... och Vi har några, några karaktärer som, som har det kravet på sig själva mm. Rikard, till exempel. Oliver, Skrabb. Um, ja, det är några stycken som... Det är flera. Kalle, G. Mm. Uh, och, och då blir det att få hela gruppen att vara där och vilja vara där. Uh, och i, i, I fotboll så är det alltid tufft, för att du har uh, rätt många som inte startar matchen. Uh, låt, I en vinnarmiljö, vinnarkultur, så är de ändå redo. Och De är förberedda och de står där och, och, och driver alla dagar. Liksom. Så just nu är det att få upp de här då, liksom, olika delarna av gruppen så att vi, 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 vi förbereder oss och jobbar på, på, utifrån samma äh, engagemang. Mm. Eh, och, så så att den där besvikelsen efter var jag ju lite nöjd med. För Samtidigt var det också en, en, ja, små lätta mål då för mm. att anknyta till det också. Det, det är hela tiden en balansgång. Aha, um, för mig är det viktigt, som vi varit inne här på innan, att, att vi också firar framgångarna. Och det är, som Rasmus Helm också påpekade, det är liksom... Så många matcher vi vunnit bara den här månaden vann de knappt 2019, liksom, hela året. I, man. Så man ska respekt för Perspektiv. min, ja, perspektivet. Mm. Men om man också har mycket, för mycket respekt för det så begränsar man sig. Va? Och, mm. och, um, um, så jag, jag gillade hur... Ja, eller Jag tyckte om liksom att, att spelarna satt och bara vi ska ju göra 2-3 här och vi ska mm. inte ens hamna i en situation där det blir några kontringar mot oss”. Men med det sagt så tycker jag att det är en, en, en väldigt... Nej, jag tycker inte väldigt... Det är en bra match som vi kontrollerar 9 mm. mm. av 9-10 delar, Ja. De är ja det är mycket. Ja, 90, 90%. <laughs> Men du, du får försöka förklara nu den här sviten som ni har byggt upp eh, framförallt då på, på GFA med åtta raka utan förlust. Sju okay. vinster, ett kryss, 9–1 i målskillnad och sju nollor, mm. eh, om jag räknar rätt. Där. Mm. Eh, det är faktiskt bara Sirius som har gjort mål på er under den här tiden. Just det. På Hemmaplan. Ja, det var Kalle Larsson som fick in ett vårdaskott vårdaskott. Där. ja Det är helt sjukt. Att det är han som gör. Mm. Eh, går det att förklara varför ni har hamnat i den här sitsen så att säga, att ni bara mal på och vinner matcher här hemma? Framförallt? Det, det finns ju nog något att... Eh, du, de här liksom, mekanismerna som ibland tippar i din favör och ibland tippar emot dig. och, och vi hamnade eh, liksom i... Jag hade säkert några situationer då utifrån... Om vi tänker, de här matcherna, det, det tippat i vår favör. Mm. Och så bygger du på det. Liksom. Och det, det är ju liksom, du kan bygga positiva känslor, by Det kan också bli negativa. Ja, då, va? Eh, men om man då tittar på eh, de här matcherna, så tycker jag att det har varit väldigt bra. Vi Hade kunnat, ja, hade vi, haft, också sagt det, hade vi haft otur i någon av matcherna hade vi kunnat förlora någon, kryssa någon. Men vi har faktiskt gjort oss... I, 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 mer, i stort sett alltid förtjänt av att faktiskt kunna vinna de här matcherna. Mm. Och det, eh, ska man också då försöka sätta in ett större perspektiv... så som Om jag tänker på vad jag själv har försökt sträva efter som tränare... så 2018, då när man testade lite, så... Mm, det var mer bara att okay, få spelarna att tycka att det är roligt att spela fotboll. Vi har bollen. Mm. Eh, 2019 i Sirius var bara... Överleva, ja. få, få något då, liksom okej. Okay. Det var också nyttigt utifrån ett ledarskapsperspektiv. den gruppen. 2020. Okej, okay, nu, nu vi attackera, kliva, aggressiva, ha bollen. Mm, vad kan hända då om man exponeras? Vi mötte Varberg mm. hemma på Studan 2020 och eh, dominerade jättemånga delar av matchen. Men vi var vidöppna för kontingar mm. och, och den matchen slutade 3–3. Mål i 90, i tredje av Varberg. Vi ledde med 3-1. Lång boll in. Motlägg. Andra boll. Mål, liksom. Sådär. Eh, 2021. Bättre liksom, stabilitet. Eh, men 2020 släppte in mycket mål. Bolltapp. Eh, öppna, liksom. så att Det är där jag har försökt att skruva mm. på, det ihop med mina tränarkollegor. Liksom. Mm. hur kan vi ha en balans när blir det för mycket bollinnehav? När hotar vi för mycket? När eh, har vi fel positioner? Och det där är ju konstant vrida och vända på det. Men mm. jag skulle säga att det har blivit mycket bättre balans då. Mm. Um, där bollinnehavet är en stor del, som Jocke Persson var inne på, att man får inte så många chanser mot Kalmar. Liksom. Nej. Uh, och vi har börjat förstå, mina spelare har börjat förstå, att det är en styrka. Mot Norrköping, en av matcherna vi förlorade Så var man frustrerad de få gånger Norrköping var inne på vår planhalva. Det som jag var nöjd med igår... Då, till exempel, Man kanske inte tänker på det men vi hade andra positioner i vår speluppbyggnad, vi hade ett, ett större kontringsskydd vi, jag har lärt mig, utan att jag ska gå in på detaljer, hur man bättre kan positionera sitt lag när man möter ett lag som går för väldigt direkt spel och långa bollar mm. utan att du blir låga. Um, men sen har vi också tränat mycket på, det är ju det spelarna sitter med nu, jag pekar så här för de sitter här i, där borta. Mm. Uh, ja men hur, hur kan vi agera på inlägg? Hur kan vi agera och skydda vårt straffområde? Så, mm. I den här perioden i början av andra halvlek när vi inte är bra mot uh, Varberg så kommer de inte åt vårt straffområde. Um, det är givetvis att Ricardo är en jäkligt bra målvakt som är aggressiv ut och plockar, vilket gör att motståndarna tänker omedvetet medvetet hur de ska slå sina inlägg. Mm. De tvekar. Vi är bättre på att komma ut och stoppa inlägg. Vi får dem att slå från andra ytor. Mm. Vi fick Simovic att ge, göra lite tufft i andra halvlek för oss på ett sätt, men han var heller sen inte inne i boxen så han kunde utnyttja den bollen som kom in mm. så ofta så han, han liksom fick söka sig till alla de sakerna. Eh, vrider vi och vänder på hela tiden och är eh, rätt stor del till, till varför vi har kunnat göra de här resultaten. Nu mm. har du svarat på två eller tre frågor. Jag va? <laughs> komprimerar hela sändningen. Du det. Eh, det var inne på det här med att, eh, att ni har förändrat... Dels så släppte ni in mycket mål i just Ni släppte in 43 i fjol, tror jag. Mm, mm. Och där är Det är ju en jättestor förändring. Ni är väl 17 nu, va? Ah, okay. fortfarande, tror mm. jag. Eh, är ni en annan sorts fotbollslag nu? Kan man säga det? Eller, uh, eller är det bara en... En, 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 en vad det har... var, 20... Jag skulle säga att, att det, det, det är stor skillnad mot... Uh, uh, och det är ju för att... Det ena är ju att jag är en, en helt annan tränare än vad jag var då vilket jag är glad för, för att jag utvecklas. Mm. Jag är i en annan miljö med, med andra, an, andra personer runt omkring mig som påverkar mig. Uh, jag kan bara poängtera det, liksom, att de jag har runt omkring mig, menar, Tobbe, Stefan, Rasmus, Jens, kanske framförallt de man pratar fotboll med i vår organisation. Mm. Det är ju, jag tar ju grejer, liksom, Rasmus kan säga något, fan ja, men det, det gör vi. Och så får man en idé, Tobbe har sett något hos motståndarna, Stefan har någon tanke, Jens. Så att liksom, det har ju också omformat och förändrat mig, vilket omformar och förändrar hur vi spelar. Mm. Men sen också saker du, som hände förra året. Vi hade några käftsmällar. Liksom. Ja, just det. Ja, hur kan vi då förändra utan att tappa det vi vill ha? Um, vilka spelartyper har vi att tillgå? Det är ju liksom A och O. Samtidigt Jaha. som jag givetvis också vill att de ska kunna utvecklas. Mm. Jag, jag, utan att säga någonting om Rasmus Sjöstedt något negativt, men få hade nog kanske trott att han skulle vara den mittbacken han är idag. Till vänster dag. Ähm, lösa spelutbyggnaden på det sättet. Mm. Men... Ähm, det går? Det, ja, men det går ju. Och, äh, långt svara. men äh, ja, vi är ett annat typ av fotbollslag. och det är vi, vi är ett annat typ av fotbollslag nu än i våras. Så, äh, det, liksom det är liksom en metamorfos hela tiden. Härligt. Du vet att du sagt i den tillfällen när har sagt vid vi pratat att du har ju någonting i ditt huvud, den fotboll som du liksom vill se framför dig. Mm. Eh, hur långt bort är ni från den framtidsbilden? Då? Jag tänkte faktiskt på det här om dagen att det är ju häromdagen. Jag tänkte nog på det igår. Så att den bilden är ju ändå den påverkas då av dem jag jobbar med. Mm. för Det lät lite så för mig som att jag bara har en bild. Liksom. Men, men, och den resan som jag gör är... Att Först så handlade det om för mig att förändra allting utifrån hur jag själv fick spela och, och hur det var när jag var ass. Var så här. Ja. För att då... Ja, det behöver vi inte gå in på. Men, mm. och sen så då letade jag stöd. Hur liksom, jobbar den och den? och den. och den så såg jag bara hur Jimmy Tillin fick Gisöda att spela och så såg jag Potte Östersund. Och sen såg man, Eh, ja, och Sen så fick man stöd. Liksom att Fan, Bielsa gör ju så här, och, och det går. och okej. Okay. Man fick inte spela bakåt i sidled. och sen så Men vänta nu... Vi ju bakåt rätt många gånger för att och, och lura motståndarna. det gör de Så fick man stöd där. Men sen då just det där att i samtal med dem man jobbar med så, så eh, formas massa saker, och det sker hela tiden. så Den bilden jag har den ändras ju också. Mm. Eh, och sen så märker man till exempel, det, om man tar kort oss den senaste tiden så tycker jag då att vi, vi, vi var väldigt bra på att flytta bollen och, och förra året mm. var vi ett av de bästa lagen i Europa när det gäller att flytta bollen om man tittar på siffror. Yes. Eh, ja men då känner vi att vi behöver hota mer. Så börjar man hota mer då tappar vi det. Alltså då tappar vi hur vi flyttade bollen. Det som var bra igår var att, nu bör, det var, igår var mer den bilden som jag och de andra kanske har i våra huvuden. Vi kunde, för det är, så här, är en, en, en svår motståndare. Tittar man på hur de har sett ut de senaste matcherna så har de vunnit XG mot alla lag de spelar mot. Vi håller ner dem. Mm. Och Det är ju också för att de kommer inte åter till sitt presspel. Positionerna är superviktiga. Ändare, liksom satt in Nahomie igen, som har haft en liten svacka men som jag tycker är... Blommade ja, jag tycker att han är... Så viktig för oss också, både defensivt men, men inte minst offensivt vilket gör att Kalle kan få helt andra vinklar i sitt passningsspel. Fria Oliver, eh, Roma... Ja. Och då... då jag älskar ju korta passningar. Jag älskar mm. när motståndarna är på väg någonstans och så, bara, boom, så byter vi eh, riktning och så går den till någon annan. Och så ser man till slut att... Vad fasiken, där var ju en. och Och där var en. Och sen så står någon annan fri, och så har vi fått Oliver och så kan vi attackera. Och Igår tyckte jag det var klart bättre med att löpa förbi sista linjen. Um, och När man ser om matchen... Så, för, för Direkt efter så var ju besvikelsen där hos många. Ja, ja. Och man har sett lite reaktioner. Men så ser man om matchen, så känner man, eller så ser man att... Okej, minus den här första perioden av äh, andra halvlek så äh, har vi väldigt många sekvenser där, där vi bara spelar förbi dem, trycker ner dem. Äh, och även <här> bättre på i slutskedet av matchen. Inte, det är inte optimalt än. liksom och Vi ska Nej. givetvis få två klara målchanser till på de där lägena vi har. Mm. Men, äh, jag är ju väldigt förtjust i den typen av fotboll. Vi har kontroll, vi kväver motståndarna och vi dikterar villkoren. Ja, mm. ja, sen tycker jag ändå att vi har visat att vi kan ha ett litet läge för försvarsspel utan att bli stressade, och så får vi nyta och kontra i, liksom. Det gjorde vi mot Malmö i andra halvlek, och vi, vi lockade upp dem. Då, mm. va? Så, Eh, men den, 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 den ändras hela, tid, hela tiden, mm. bilden. Eh, fast jag kommer nog inte landa där att jag kommer tycka det är gött att bara dra iväg bollen på måfå eller skicka den. liksom. Så mycket kommer det nog inte ändras. Även om jag skulle ha någon i min närhet som säger fan vi måste skicka den. Då liksom, mm. det, då, då säger jag upp i okay. mm. Men du... Eh, ska man enbart bejaka alla 1-0 segrar eller kan man i någon mån problematisera dem? Jag var lite inne på det när jag skrev, liksom, det är halvfullt eller halvtomt glas? Liksom. Just den här att man har dominans, man har ett bollinnehav, man skapar chanser, men mm. man, liksom man stänger inte sådana här typer av matcher. Ja, men jag kan nog säga att alltså kan man, man kan, kan svara ytterst diplomatiskt både och. Mm. <laughs> det, det, man kan väl både bejaka och problematisera. Menar, det. Man kan ha två tankar i huvudet. Ja, ja, absolut. Och det, det, det gör ju vi, för att det är klart som fasiken att vi... Alltså jag sa det direkt efter i omklädningsrummet. Med att vi, alltså också lite hur vi agerar i slutskedet. Så vi... vi, vi ja, men man, man, jag ska inte säga att man lever farligt, men lite åt det hållet. Ja. Blir det ju. Vi vet att en slumpartad situation kan uppstå, och sen så är det kvitterat. Mm. Och sådär. Men eh, samtidigt om man då tittar på alla 1–0–segrarna så är det ju ingen egentligen som varit någon form av... okej Vi bara, vi bara hade tur, vi bara skickade den, och sen så det in en boll och sen så sparkade vi den så långt bort det gick. Liksom. Mm. Utan Det är ju faktiskt ju matcher då med matchbilder där vi ändå varit mer eller mindre spelförande, och, och med den där känslan då att ja, det kunde blivit något mål till för oss. Va? Um, så, därav både och. Men det är väl en del i mognad som spelare, mognad som lag. Att man faktiskt... Uh, och Det där är så små grejer som man inte alltid kan ta på. Men okej, okay, du gör 1–0, och, och, och så utnyttjar du det och gör 2–0. Uh, mm. Vi är ju rätt nära att göra det går. Ytterst tveksam offside-avvinkning. Oh. När man tittar på repriser med Speedio så, Ja, have... oh. Det är ju Nanasi som blir av avvinkad. Den, ja, det är ingen som kan säga att han var offside eller inte. Så, no. att, så den kunde också frias, och då är det 2–0. Mm. Um, vi har ju Kalles friläge i andra halvlek. Yes. Så. Så men... Också lite, ibland är det lite slump, det är lite de där grejerna som väger över. Mm. Men kanske då någonstans en mognad, att man vet att fan... Nu har vi en period här när, när man, man känner att motståndarna är liksom, tveksamma. De backar. Då bara slår, sätter man klorna i dem, om vi ska använda de där bilderna som man gillar. Ja, vi bara... Ja. Och sen så, um, kommer de inte ur det, och vi gör två, mm. kanske till och med tre. Sen kan du... Nej, okej, nu flyttar vi bollarna. Nu flyttar bollen. Nu, nu eh, kan vi ligga lite lågt och ta undan den, och så, där, va? Och, och så gör du byten. Och så, men, ja, mm, men det är väl den, om man tänker vad man har i huvudet, ja, nästa, nästa del. Där, ja. Men jag, herregud... Fantastiskt. Eh, alltså Också en stark mentalitet i, hos spelarna som hanterar de här situationerna. För de blir, jag tycker vi har blivit bättre. Tittar man på de här... Det var några gånger eh, sedan, liksom, länge sedan, men där Vi blev så försiktiga och backade hem. Mm. Nu, nu har vi ett helt annat lugn och, och bollinnehav sista tio då i går mm. liksom, som trycker ner dem och som vi är där. Så att... Eh, men men... Rädslan att man har någonting att förlora känns ju inte påtagligt längre. Nej, precis. Det kanske är inte roligt att komma till träningen. <laughs> <laughs> det, kan, det, kan, det kan vara så. Men också för att de har känt att... Ja, men det är väl det som seger också. Det är så Seger skänker ju en, en känsla av mm. att det, det ger ett litet lugn. Du, det, sen kanske man har en bild att man är någon form av... Ah, det här var så, Det är det ju inte, men ett relativt lugn. Liksom, så kan man säga. Mm. Men Du var inne på dig själv här, hur det såg ut igår. går. Eh, du förvånad att ni lyckas spela igenom dem så ofta och så påtagligt? För de, de valde ju ändå att kliva mm. stå högt på er och ni var hur lugna och trygga som helst med och mm. Inte alla gånger. <laughs> inte <didn't> alla gånger <laughs> det där. Men just <laughs> att ni liksom tar er igenom deras press. De körde ju ändå en, minst en fem fyra 1 oh. för att liksom göra det jäkligt trångt för er. Oh. Nej. Det tog det fem minuter i första, sen började det rulla. Eh, och, eh, och ni kom ju till chansen. Ni hade distansskott och mm. det var följde på på kanterna. Mm. Det var liksom det som du säger, det, hela det här som man vill se mm. och ändå lugna och trygga med bollen. Mm. Eh, hur kopplar man på effektivitet på det i sista tredjedelen? Mm. Det är en jätteutmaning, jag vet ju det. Ja, men det, det är ju... Jag Jag först om, om vi Skrabb kommer att göra 23 mål nästa säsong om marginalen Ja precis! Ja, men det är ena som du frågar om just om vi var, var liksom för, förvånade över att vi ändå kunde lösa deras press så bra. Man, det där vet man ju aldrig. Jag tycker vi har varit lite, ska kalla lite statiska en, en period. Nu valde vi då att eh, låta Nahom vara en av, då, får citera Norling, en fri fågel som, mm. som kan skapa övertalighet. Vi var ja, den fina Möba centralt med Roma, Kalle, Nahom, Oliver kan man väl säga, också. Med där. Eh, och det var också varför, en del i varför vi valde Johan för Axel. där Johan är mer benägen till att, att ha ett passningsspel och passa förbi motståndare än Axel, som gärna driver förbi motståndare. Mm. Och, ett sätt som vi tänkte kanske skulle locka så här, dra, u, dra ut eh, Varberg från sina positioner är genom passningar. Då, va? Och då fick vi väldigt bra effekt på det. Va? Och då kunde vi hela tiden förvilla dem, så när de klev så hade vi någon fri. Eh, och Vi har ju stor hjälp av Ricardos förmåga också, även om det levde... Det var en gång när det var lite... Jag var ju aldrig orolig. Jag tittade på Donne... Donne... Donne slutar ju... Liksom, han har ju alltid, som Jens sa, efter låg puls. Va? Men då är det som om det bara... Då reagerar Donne till och med? Donne och så tittar han på mig och så jag bara... Det är lugnt, Donne. <laughs> det kan man säga nu. Ja. Men eh, sen är det ju så hur mycket kraft... Den här också då, att vrida på Hur mycket kraft behöver spelarna lägga i speluppbyggnad? kontra att och skapa i sista tredjedelen. Varberg behöver valt en annan metod. Mm. Att de i mm. utan man drar. De speluppbyggnad utan har lite passningar för att locka upp och sen, ja, sen drar man vill det. de dra den. Ja. Och Sen hoppas liksom att det blir tillräckligt många gånger då de faktiskt får bollen. Och Då har de rätt många spelare där och, och mm. kanske hyfsas fräscha. Um, ja, Tror väl på, jag vill ju ha en variation, och igår tyckte jag variationen fanns där. där vi kunde ha korta, korta, korta längre och, och sen sätta upp i bra situationer. Ehm, I var det mycket bättre i form av löpa förbi. Målet är ju en effekt av det. Vi, Oliver löper in i assistytan, skicka in den på ett tillslag. när har tagit sig Och Det här gjorde han inte i förra matchen, men vi, det är ju sånt här vi har jobbat med. och, och han är ju, Det är därför vi tycker det är roligt att han är här. För han, suger åt sig, och sen gör han det. ju. Mm. Och Sen har vi några situationer till där det lika väl då kunde blivit eh, ja. det. Sen så eh, jobbar vi vidare med, med effektiviteten. Men, det, men ja, ja, det... Eh, jag tänkte att Antonsson, vad har han gjort nu? Många mål i Värnamo. Han är uppe i 15, va? Ja, kanske. Det, man kan ju adressera det, för jag, jag vet att det som var varför tror inte ni hit honom. Vi, vi valde ju där liksom att, att... Vi hade Isak Jansson som var den nian som vi ville ge en, en möjlighet. Han mm. blev uttagen i A-landslaget i vinterturnén i ja. den positionen. Och, och, eh, ibland blir det så. Man, man, man måste lägga äggen i en, i en korg. Liksom, hade vi placerat ut där och sen... Ja, men sen hade vi, vi hade, jag tror att eh, vi, ha, vi hade ju en dialog, med, med eller vi pratade med Antonsson. Mm. Eh, och Då hade det kunnat vara att då hade det blivit en... Han hade inte velat vara backup till Isak Jansson. Och Jansson Nej. var ju som sagt en spelare vi trodde på. Sen Några månader senare så, så förändrades läget för Isak. Han ville till en annan miljö. En annan. Mm. Det hände liksom Men det är klart att den spelare som Antonsson är hade ju varit intressant att ha. Nu har inte vi den, för han har ju en mentalitet där han vill göra mål. Han är inte yes. så involverad i några, några andra mm. delar. Uh, jag tror att vi, med de vi har, kan fortsätta utvecklas så, så man kompensera. Nu har han gjort så att vi kan ha tre spelare som gör mm. fem mål var så är det inga problem. Det är det inte så att du tänker att du vill ha in en annan typ av forward till nästa säsong? Det, kan, det är väl ett alternativ, det, det tittar vi ju på. Nästa, nu när vi har pratat här så ska, ska Jörgen, jag och Peter Ta en liten avstämning på hur det ser ut inför hösten och nästa mm, år. Liksom. Mm. För det jobbar vi ju redan nu med. Men det är inte så att vi bara... Om man, det kan man också säga, Vi, är inte så att vi har inte bara avfärdat alla spelare som har de egenskaperna. men det är också, Vi har varit på vissa i, i, i andra lag för att kolla om man kan låna. Man kan, och då, då har inte det varit möjligt av olika anledningar. Mm. Men med det sagt, jag ser ju en jättepotential fortfarande i Noah och, och Kevin och, och eh, Nanasi och, och eh, Simon som är outnyttjad, som finns där, för det ser vi ju i vardagen. Så det, är där vi, det, det är där man fokuserar. Då och då vrider man. Och den där bilden i huvudet, kan vi, hur kan vi få ännu mer effekt av den? Vi har Isak Bjerkebo också, ska inte ja, just glömma, liksom, eh, som verkligen har en förmåga att hitta ytor i, i boxen. Eftersom mm. du kräver så mycket av dina spelare, Pappa dina också. Pappa Diof, ja. mm. av dina offensiva spelare. Mm. Eh, och sen ska man då som du säger vara fräsch när man kommer in i sista tredjedelen. Mm. Hur måste man balansera det där då? För att kravet på och den arbetsinsatsen kommer nog att vara konstant? Antar jag. Ja, just. För, för det är det ultimata för mig. Det, det har varit min dröm hela tiden att ha ett lag där vi, vi, vi pressar och springer och, och tar initiativ. Och mm. Det börjar med dem längst framme och, och då är jag lyckligt lottad att jag har spelare som vill det och, och gör det. Och, och, men balansen är ju då mm. Det är ju att... Vi då hittar en pulsering i matchen. att Vi har pressat. Vi har, nu har Olle fått springa och Simon har fått pressa. Och nå. Nu, nu vinner vi den. Det är inte läge att attackera. Håll i den. Mm. Flytta den. För det är också ett sätt att få våra offensiva spelare att återhämta sig. Ja, jag vet att Vissa då, att Kalle ska spela framåt. och Då blir det som när Måns och Papadiov spelade på topp eh, 2018. De orkade pressa i 30 minuter. Mm. Sen var det, och sen, eftersom vi vann med bollen, så skulle bollen dit hela tiden. Så det fanns ju ingen kraft kvar. Ju. Mm. Uh, och, så, men, och Då blir det ibland att man väljer fel. att okay, Nu var det ja, faktiskt det. läge att spela förbi. Men, men det, det, är ju, det är ju balansen. Mm. så det kommer aldrig, För mig kommer det aldrig vara att jag är avkall på att, att pressa. för jag tycker, det, jag tycker det är så jäkla tråkigt att se lag som bara lägger sig som i den där paddan. Då, liksom. vi, vi ska laborera lite med höjden på vårt försvarsspel. Men ambitionen är alltid att pressa. Liksom. För det tycker, jag, det tycker jag är vårt ansvar mot publiken. Jag tycker inte vi kan... Det är inte Man kan rättfärdiga att människor som kommer hit och sen så lägger vi oss och ger ge bort initiativet. Ja, liksom. Okej, vi möter Manchester City här i, i Champions League-gruppspelet om två år. Mm. Då kanske kan jag, kan jag får korrigera presshöjden lite. Men nej, vafan, vi testa. Ja, så bara... Äh, det är, är ju osnabb. Så att det... Ja, och så, då får ju Lars och Sjöstedt bara vara beredda att ja. plocka upp... Eh, Håland. Vi sätter Lars <laughs> på Holland. Bara stoppa ner hålan i fickan. Han mm. var lite Oliver Stanich-psykopat. Ja, jo, precis. Fast... Ja, det, det, jo, det kan ha ju, Lars kommer alltid vara... Ja. Han är lite mer finlämmad mm. än, ja, ja. än vad Men du, Jag tänkte på det igår också, med ytterbackarna. kom ju väldigt ofta och växelvis, eh, mer än jag har sett den här säsongen. Mm. Eh, var det också ett medvetet taktiskt val? Blev det, det bara så, tack vare att ni var så? skickliga på ja, ja men precis, ska de hinna följa med? Om du, de, dels hade vi ju dem lite lägre för att, jag vet ju att eller vi vet ju att Varberg spelar längre och då... Mm. Jag har gått i den fällan att jag har sålt spelare i, i att pressa, liksom, gått i backa och sen bara boom, det gör vi ibland mot andra lag. Mm. Men, så en tanke var att hålla fyrbacken intakt då. Men eh, i och med att vi då kunde ha som så kontrollerad så hinner de med. Mm. Går det för snabbt så hinner inte de inte med. Det, det är också så jag vet att... Fan, vi, vi säger framåt, kör liksom. Men då hinner man inte med. Liksom. Då, måste ja, ja. Du ha, då måste du ha hålan som kan stånga sig igenom själv och, ja. och, och, och bronka inåt. Va? Ja, det. Så det, det blir en effekt av det. Men, ja, okay. men det, det är ju det är någonting som vi behöver addera i vårt spel för att... Det är rätt enkelt. Jag menar, om vi, om, när Nanasi får bollen och, och, och utmana. Får han en löpning runt omkring sig mm. så mycket enklare för han att skapa någonting. Eller på andra sidan samma sak. Mm. Och sen gillar man ju mentaliteten hos båda. och Axel är ju likadan. Så ja, precis. Det, har vi och, och, och det får jag ju också säga... Axel har ju hanterat den situationen att han inte startade på ett supersätt att stötta Johan. Och det, är, det är så viktigt för oss vi, att vi är vettiga mot varandra. och Där är Axels fördom. Mm. Johan Karlsson. Vänsterback, wingback och nu högerback. Mm. Han är den här med armékniven ja. redan nu, ja. efter, tre, efter tre starter. Ja. Eh, jag är inte ensam om att tycka det. Jag De har ju hört och sett och läst att ni har gjort ett jäkla kap där. Mm. Och Du är inte jättechockad? Nej. Nej. Jag är glad över att han tas emot på det sättet. Och, och, um, det, det är ju... Uh, för att det är en kille som jobbar hårt och är noggrann. Och, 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 ja, sen är jag bara nöjd att, vi, att Jörgen kunde lösa honom här i, och att Sirius släppte honom. Då i, för det har varit helt avgörande för oss i den här situationen att få fler alternativ. Mm. och Jag tror också att han kommer spela centralt på mittfältet någon gång och han kanske till och med spela högre upp någon gång. Va? Och, och, kommer att göra lika mycket nytta där. Men jag tycker också det är kul att han får visa. För Jag kände väl då ett samvete när man beskrev honom som om det bara var... av. någon form av, Alltså Det är en bra fotbollsspelare ja, eh, som, som hela tiden gör laget bättre. Mm. Uh, så Det är både nyttigt för oss och kul för honom. Otroligt funktionell. Ja, funktionell. Mm. Det, och det, det är fler som skulle behöva vara funktionella i fotbollen. Okay. Men du, du tittar ju aldrig med tabellen mm. efter kända omgångar. Ni ligger alltså sexa, va? Mm. Men jag tittade rätt igår, ni har alltså fyra poäng från en Europa -plats och ni ligger före mästarna Malmö FF mm. just nu. Mm. Det hade du tagit i våras. Verkligen. säger 21 omgångar så är vi där. Och vi har, vi har ju fler poäng vid den här tidpunkten än, än förra året. Och det var en säsong som vi var väldigt nöjda med. Mm. Så nej, jag, Apropå att vi är ett annat lag så kanske vi på ett sätt är till och med ett bättre lag än, mm. än förra året. Så otroligt stimulerande och också, att förhoppningsvis så... Ja, men just att det, vi kan vara med på de placeringarna. Mm. Det, det, det tycker jag är... Eller det är två grejer. Jag pratade med Donne när vi gick hit. But, det ena är liksom för den skaparna av vinnarkulturen att det ska vara, det ska vara ett normalt tillstånd. Men det andra är också njut och, och värdesätta. Mm. Eh, nästa vecka, måndag, Häcken är hemma, mm. ledarna Det är väl inspirerande? Det tycker jag. Det tycker mm. jag. Eh, de har ju verkligen imponerat, de har en offensiv, inte bara i mig. Men... En offensiv som är eh, stark. Men vi är vi var, vi var väldigt missnöjda med hur det matchen bottade mot dem slutade. Vi tyckte ja. liksom att vi ändå liksom, i den matchen hade möjlighet. Det var rätt bra i första halvlek och ja. vi ledde. Och, och Sen var det som om vi nästan gav bort det. Va? Men, eh, så det, det vill vi ju verkligen revanschera oss från. Där fanns den känslan av att det fanns någonting att förlora. Mm. på ett mer påtagligt sätt. Mm. Men jag, vi är mycket bättre än vad de var då, men jag tror också att Häcken är mycket bättre än vad de var då. Så, mm. Det var nästan efter det de kom in i, verkligen sitt... Sim, äh, ja. ja, och... och ja, ja, men det är ju ett bra lag, välcoachat. Äh, där man märker att de då successivt bara kuggat i. Äh, även om de tappat spelare så har de hittat nya spelare. Så, det, blir, det blir kul. Jag tror också det blir en match. Det är två lag som vill attackera då. Det, det, det kommer bli en, en toppmatch, eh, även spelmässigt och kvalitetsmässigt. En helt annan matchbild än i går, antar jag? Ja, det, det är 100 Två lag som vill pressa, två lag som vill lägga bollen, två lag som vill, som vill attackera. Så, eh, mm, det ser vi fram emot. Då finns det en del att fundera på i veckan, då, hur man löser den ja. uppgiften. Ja, det, det, det är helt andra utmaningar mot Varberg, men eh, Eh, Tobbe sitter och kikar på dem nu och sen så lägger vi upp en matchplan som kommer bli bra. Ja. 1-0 eller? <laughs> ja, det, det tar vi. 1-0 mot Häcken funkar. Jättebra. Stort mm. tack Henrik. Tack. tack.